Hej hej och välkomna tillbaka till Jakten på Brallorna! Idag ska vi, förutom att ha en jättetöntig titel på serien, så ska vi göra... sådana! HV Capacitor. För jag vill ha el i mina braxer. Och då ser vi här att jag har Energy Shield redan. På full styrka. Men jag behöver elitbatteri, så jag ska ha en HV Capacitor. Och hur gör jag den? Jo, det är så här. Plupp! Och sen ska jag ha en Labatron-kristall. Och det är lapis lazuli dust och massa sån här advanced circuit. Så jag ska göra circuits helt enkelt. Och det gör jag med järnplattor, kopparkablar och redstone. Det tror jag har på mig. Det hade jag. Så... Okej, vi börjar från början. Så, steg. Den. Jag gör så. 7 stycken, skitbra. Och så ska jag ha 2 stycken sådana. För det var väl 2 stycken till sådana, ja. Så, 1, 2. Så där. Och sen ska vi ha Lapotronkristall och Energy Crystal. Jag ska alltså smälta diamant tydligen. Eller pulverisera diamant. Det ska bli intressant. Jag har ju lite diamant här. Jag kan ta 7 stycken. Var det något mer? Lapis, det har jag på mig. Så, till ymdbasen. Pulverizer hade jag där. Ja, men det är ju ingen sån. Det är ju, vi kan ta i maceraten kanske går. Går det? Ja, den rör sig lite va? Ja, det gör den. Bra. Då ska vi macerera diamanterna. Undrar om det räcker med 7. Hur mycket får man av... Man får, nej. Jo, 4 stycken behöver jag bara. Trycka på. Så. 4 stycken Diamond Dust och en Redstone. Så jag behöver bara 4 diamanter egentligen. Men jag låter den köra. Så under tiden som den här håller på och den här håller på... Jag kan fylla på med lite mer järn där så får jag ju... Kör så. Plupp! Nice. Så kan jag gå ner och hämta lite mer järn och så. Och då skulle jag behöva en egen kista. Jag har ingen tom kista här alls. Förutom den där kanske jag kan ta. Jag tror inte vi använder den här. Ska försöka hitta lite mer järn och typ koppar och guld och sånt skulle vara bra att ha också. Så, jag tar dem här så länge. Så tar jag av mig byxorna och sätter på mig dem. Så, nu är det tomt. Nu är det bara ner och gräva. Unbreaking och silk touch. Så. Så gör vi som vi gjorde i första avsnittet. Ner i samma grotta. Glottan. Här hade jag en massa koppar ju. Alltid bra att ha köpar, kör. Så. Plupp! Järn. Ah, vad är det här något? Cause when you have järn, you always need more järn. Och det här då, lead, led, led. Lead och led. Det skiter jag i. Köppar och järn. Korvar. Jag får till en korv. Vildtasse. Någon som känner till vildtasse, skriv i kommentarerna. Han säljer renkorv på... Jag tror det är på vintermarknaden och så. Och han runt och så har han en stånd här i ja, inte så illa som det låter. Han har alltså ett marknadsstånd. Han har ett sånt här i Örebro. Och så står han där och skriker renkorv! Och sen går folk och köper renkorv av han. Och sen är det inget mer med det. Det var min historia. Min jätteroliga historia. Som alla skrattar åt. Redstone behöver jag icke! Icke! Järn. Järn, koppar... Och guld. Guld har jag sett på vägen faktiskt, någonstans. Ferios har en hel drös hemma också. Na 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 na. Guld! Mm.
Så där. Emerald. Nice. Färjos. Jag vet inte om jag vill ha Färjos. Tin vill jag ha. Fan, Valpskott verkar ha problem med att komma in. Han har på sig där hela tiden. Men upp. Ja. Det är alltid lika läskigt när det kommer ner gravel rakt upp lite. Men då gör vi så här. Plupp, plupp, plupp. Varsågod. Och där också. Nej, så. Och där. Och där. Och där. Och där. Härligt. Behöver inte alla de här vara kvar kanske. Kan spara en. En is enough. Som man säger i Storbritannien. I Belgien kanske man säger så också. Om man pratar engelska i Belgien. Vilket man kan göra ifall man har lektion i engelska till exempel. Till exempel. Nu blir inte det här världens livligaste serie. För nu är det tredje avsnitt jag spelar in på raken. Tänkte jag, men då jag har lite tid över nu, jag kör. Så har jag. Jag har inte kommit så långt än, men jag har fått ganska mycket grävt i alla fall. Massa koppar har jag. Jäkla massa koppar. Är det tin? Ja. Tin, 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 tin. Din, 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 din. Det är ont om kola, tycker jag. Fy fan, vad jäkla mycket koppar. Aluminium. Men är det ännu mer här? Don't mind if I do. Tin, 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 tin. Hej! Nej, LED vill jag inte ha. Usch! Jag vet inte ens vad jag ska ha med LED till faktiskt. Jag har inte använt den. Någon gång kanske jag använt den, men det är inte så att jag sitter och bara trånar efter sånt liksom. Jesus, my Jesus! Hur mycket koppar har jag nu? 2 stackar plus 11. Shit alltså. Järn var det lite dåligt med. Här har vi grävbär, då kan vi sätta ut dem. Så. Aluminium, vi gör så där. Så gör vi. Se vad jag har för någonting. Silber. Järn. Här vill jag täppa igen, då behövde jag ju faktiskt städa rapa rakt in i mikrofonen. Precis som man ska göra i när man spelar in. Har jag lärt mig. Men, hallå. Jäkla konstigt source block. Här behöver jag täppa igen också. Det här är väl skit aluminium, det vill jag inte ha. Ingen vill ha aluminium. I'm going in! Så. Eller var den till? Där var den till. Så. Jaha, där uppe var det en source. Det kommer nog vara becksvart hos er nu när jag är uppe här. Men jag ser. Jaha, det var som en liten pöl här. Nej, det var ganska mysigt. Men det var som har funnits här inne. Ah, någon som har grävt här. Hallå, koppar! Joink! Men jag kan inte bli distraherad, jag måste ner igen. Nu får det fan räcka med koppar. Jag får sjukt mycket koppar. Tumma upp ifall jag säger koppar mycket. Så. Nej. Ja, jag vill ju bli av med oljan. Jag hatar när det rinner saker, sa flickan. Och då kan man ju knappt röra sig liksom. Härliga Minecraft-ljud tycker jag.
just det här ploppandet är så tillfredsställande, tycker jag. Plupp. Jaha, det var ännu mer. Bort med dig! Dumma olja! Rinn åt fanders! Haha! Vad fick du? Jag försöker få bort det här också. Men det kanske... Ja, det försvann nu med oljan, ja. Nice! Åh, mycket nice. Varför skulle jag få bort det här för? Jo, jag ville ha tagit det här, just det. Det gör vi så här. Klassisk Minecraft-pelare. Nu borde jag kunna gå upp till ytan och se vad som har hänt där egentligen. Är det här man kommer in? Nej. Inte att ut. Här. Och med era valpens modpack som är helt otroligt. Jag vill spela var dag med era. Och råttorna de leker här. I sin bur. Tralala, oh my era. Så. Lägger vi in lite skit här då. Så där så får vi dubbelt upp av det då. Det kommer det in en järn där och så blir det sån här pulver av det då. Mm. Och pulvret går in i den här då. Så en ore ger 2 stycken pulverized iron. Så man får dubbelt upp av allt. Allt! Vart är jag på väg? HV-kapacitor. Ja, vi ska se hur det går för den här, ja. Där har vi dem. Då gör vi en token därna energy dust. Men då behöver jag ju sån där, ja. Sån. Jag måste hämta mer redstone, tror jag. Så. 9 skulle jag ha. Nice! Och vad... Vad där? Det är kompressor. Har vi där. Trycker vi in kompressorn. Kan jag faktiskt ta... Den där. Så det går lite fortare i alla fall. Inte överdrivet fort, mycket fortare. Men nu är den snart klar. För jag tror den komprimerar allt. Kompresserar. Kompaktpressario. Kompaktpressario. Ska hämta mer redstone. Ända upp i G här. Så. Inbus. Så tar vi lägger ner två där. Så. Hur går det här till? Jo, energikristall. Haha! Och hur gör jag alla patronkristall? Jo, jag ska göra... hade jag 2 sådana advanced? Det hade jag. Nice! Glöm bort vad jag gjort. Vi ska macerera lapis. Om jag macererar ett block så får jag 9. Men det är ju 9 man gör det av. Så... Där var macerator. Ah, ja. Hur många behövde jag? 6 stycken. Man får en av varje, så lägger in 6 stycken då. Det är väl ganska logiskt. 1, 2, 3, 4, 5, 6 får den stå där. Och då behöver jag dig igen, kära vän. Så! Då ser hur det går. Och då kommer jag få en lapatronkristall. När jag sätter ihop det här. Och av den lapatronkristallen så sätter jag 2 wiring så får jag en HV-kapacitor. Och då får jag ett batteri i min lilla dräkt. Jaha. Där, så. Elitbatteri. Jag kan göra den här så länge kanske. Elitbatteri var en bara. Ja, tur. Servomotor. Och control circuits. Jag för mig att control circuit gör man ganska ofta. Det är 2 stycken sådana. Ja, men det här kan jag göra. Tar vi den. Och den. Och den. Nej. Vad behövde jag? Oj. Control circuits. Wiring, electronic circuit, sånt där. Ja. Splutt, splutt. Nähä, vad saknas? Den. Ja, jag har bara... Advanced på mig. Så. Nu borde det gå. En, tack. Och sen var det servomotor. Där var den. 2 stycken sådana. Electronic circuit, basic machine casing. Kan jag göra det? En, 2. Eller behövde jag fler? Nej, det var en till varje, va? Ja, precis. Ja, jag ska göra sådana.
Åh, nej, du ringer hunden! Mitt i allting när det var så spännande. Så vi får se i nästa avsnitt hur det går till när jag uppgraderar mina superbyxor så ska kunna flyga skitfort! Woha! Vi ses då! Tumma upp videon, hälsa farmor och farfar och mamma och pappa och vilka nu som lever. Och skicka ut den här videon på Facebook och serien också. Får ni länka och säga att alla ska titta på den här serien för att den är ju så awesome. Vi ses i nästa avsnitt av Jakten på Brallorna! Woho! Fan vad jag är fjantig. Yeah.